Du ringer sen och säger din läkelhet kommer lossna ifrån huset. Krossa sig mot gatan, man måste bära sin sorg i armarna. Man måste härma dem som orkar, som fortsätter ändå. Med Stockholm. Ash, vad säger du? Ja, ytterligare en ny Lukas. Den här gången mycket mer personligare. Och du har ju alla ingredienser som krävs. Och man märker att du kan switch on den här artistgrejen. Jag tror att du är lite tillbakadragen och sådär. Men när du kom på scen, då har du faktiskt en självklar plats. Känn in det och tro på dig själv. Men du måste bestämma dig. Det är nu det börjar gälla ordentligt. Alltså så här, du sjunger svinbra. Alltså du har råd att ta ut svängarna. Mm. Och jag hoppas att du är med oss nästa vecka. Men så här, lova mig en sak. Du tolkar inte Jonathan igen. För det är, ingen gör det. Jag har gjort det och då man ska fortfarande inte göra det. Så att, ja. Nej, men jag håller med dig. Låtval är så viktigt för dig. Du är en av dem som har mest range. Och jag hoppas att de där hemma verkligen förstår det och röstar på dig. För du är så otroligt duktig och jag vill se dig nästa vecka. Spotlight på Lukas. Då går han från katt till tiger. Så enkelt är det. Du sjunger absolut otroligt makalöst bra. Wow.